tror vi börjar närma oss slutet på det här spåret. Oj. Med filmkamera, förstår du? Hon hade lite plötibangbangsjukan här början på rälgen. Så nu är lika flåsig som matte. Nu börjar vi regna också. Men hon jobbar bra. Här känner hon någonting. Om man var lite uppmärksam. Ja, hon höll på att gå åt fel håll. Få sin belöning här på slutet nu. Där har Peder. Jajamensan, vad har du för något?